Så ofta man hittar så här perfekt lera. Nej. Faktiskt. Jag körde i Strängnäs med jeepen jag hade. Med sexvagnsbarn och skit med. Ja. Man vet, så förstår man att ni gick i höger, upp till rutan på sidan av bilen. Ja. Då känner man bilen så här, den släppar från botten. Det flyter efter det. Så jag bara, inte stanna här du. Så liksom, fort han kom ner och... Ja. Det bara, håll i bara, ja. Håll i. Släpp för fan inte! Vad fan, sån där grejer är så roliga.
inte se någonting. Och där får du snurra då. Ja, jag såg inte. Och du såg inte den här kanten kom. Nej.